Hej och välkomna till Nordnet. Idag ska vi prata om de tre hetaste privatekonomiska frågorna som den nya regeringen behöver ta sig an. Och vi börjar med skattemässiga lättnader för sparande i aktier och fonder. Vad gäller den här frågan? Regeringen vill ju göra det skattefritt att spara upp till 300 000 kronor på ISK-sparande. Och det här är ju positivt, tycker vi. Men du vill ändå ha fler besked av regeringen i den här frågan? Det finns ett antal frågetecken. Det man undrar är ju, kommer kapitalförsäkringar att omfattas eller är det bara ISK? Och om kapitalförsäkringar omfattas, är det 300 000 då som gäller på varje konto eller är det 150 000 kronor på dels KF och dels ISK? Hur kommer det bli? Vi vill ha fler detaljer. Och sen är det ju faktiskt så att det var tre partier i den här konstellationen då som ville ha att man rullar tillbaka de skattehöjningar som den tidigare regeringen har gjort. Hur kommer det bli med det? Kommer de rullas tillbaka under mandatperioden? Så det är några frågetecken som många vill se rättas ut. Fråga nummer två handlar om högkostnadsskydd för elräkningar. Och hur ser du på den här frågan nu? Ja, men den är ju jätteviktig. Det är många som kommer tyvärr då få ta emot skräckräkningar i vinter. Regeringen har lovat att det kommer ett högkostnadsskydd, men vi vet inga detaljer. Vi vet inte när det införs, hur stort stödet blir eller om det blir retroaktivt. Och den tredje och kanske mest aktuella frågan handlar om amorteringskrav. Det finns regler som säger att vi som bolånetagare kan tvingas amortera så mycket som 3% av vårt lån per år. Och hur ser det politiska landskapet ut i den här frågan om amorteringskrav? Men det är ju så att samtliga de här fyra partierna vill justera amorteringskravet på något sätt. Det sa de i alla fall i valrörelsen. Moderaterna gick längst, sa att de ville pausa amorteringskravet. Men sen har det mötts av kritik från Riksbanken och från Finansinspektionen som säger att ett slopande skulle riskera att spä på inflationen. Det här vill man ju inte göra, och nu väntar ju bolåntagarna på besked i den här frågan. Så att jag önskar ju att man återkommer med ett tydligt besked. Hur kommer det bli med amorteringskravet? Det behöver hushållen få för att kunna planera sin ekonomi. Tack så mycket för det, Frida. Då hoppas vi på spännande besked från regeringen inom kort inom dessa områden. Tack för att ni har tittat. Hej! Hej då!